En man avled på ett charterflyg mellan Las Palmas och Landvetter i Göteborg under lördagskvällen. Enligt uppgifter till GT ska mannen ha varit sjuk under resan och blivit akut sämre under flygningen. Och Piloten ska ha skyndat på flygningen med anledning av mannens tillstånd. Planet landade nästan en timme tidigare men då hade mannen redan dödförklarats i luften av läkare. På resebolaget Apollo bekräftar man att det handlar om en av deras resenärer. och Man övervägde om man skulle landa på en annan flygplats men beslöt sig för att fortsätta till Landvetter eftersom det inte fanns någon tidsvinst med att landa tidigare.